skulle vilja fråga dig en sak. Eller fråga och fråga. Det känner mig så jävla konstig. Knäpp. Men ja, det är så här va. När vi har hållit på och filmat så har vi försökt att överföra stämningen vid själva filmandet till filmen. Men vad jag blir osäker på, det är om den här stämningen är äkta. Jag menar, är det verkligen så att jag vid det här tillfället när allt känns som bäst, när allt känns riktigt, att jag verkligen upplever verkligheten? Alltså, upplever jag, eller rättare sagt, kom jag i åtnjutandet, eller fan, alltså jag vet inte hur jag ska uttrycka det. Ja visst. Jag menar så här, känner jag verkligen vibrationerna, kraften och energi i det som jag har, som jag just då har omkring mig? Eller håller jag bara på med att suggera mig själv? Eller bara på med att suggera mig själv? Alltså, finns det någon verklighet? Finns det en objektiv verklighet? Eller en materiell verklighet? En subjektiv verklighet? Eller flera verkligheter? Alltså, finns det någon verklighet överhuvudtaget? Finns det någon verklighet där verkligheten är nuet? Eller är nuet det universella, det begreppslösa, där verkligheten inte existerar, där verkligheten inte kan existera? Fan, jag blir knäpp att hålla på och tänka på det här. Jag lägger av. Så kan du inte gå på. Jag fattar vad du menar. Men jag tror inte att jag bara under alla de frågorna som du ställer. Jag tror inte det finns några svar med stor bokstav, utan försök att se lite mer analytiskt istället. Analytiskt? Men det är väl det jag gör? Ja, det var ett dåligt ord, okej. Analytiskt, skit i det. Ta det så här istället. Jag tycker att du är alldeles för abstrakt när du är som jag gör. Då kör jag absoluta motsatsen och du provocerar dig genom att säga så här. Utgå från bordet. Ta någonting, vad som helst, ett glas eller en brödbit eller en cigarett. Nej, den försvinner i för sig fort. Ta någonting som finns kvar, någonting som du har, som du kan ta i, känna, smaka på, bita i, lukta på. Och så utgå från det. Nu tar jag bordet här. Här finns ett bord. Du känner bordet, du ser bordet. Alltså existerar bordet. Det måste vi veta, inte sant? Okej. För att jag menar, jag också var på gruppen såna här existentiella frågor. Men du är precis som du är, liksom, inte sant? Ja. Det tror jag säkert. Har du fått några svar? Nej. Varför det? Får man inte sluta att söka svar? Men det får inte bli en jävla uppvisning i funderande. Någon slags bevisande för dig själv att jag tänker, alltså finns jag till, eller jag tänker, alltså är jag... Ja, men, jag måste ju veta vad jag håller på med. Jag tänker så här, om jag vill överföra en stämning till film, till bild, skulptur eller vad som helst, till ord till exempel, så måste jag väl veta om den här stämningen är äkta eller inte. Annars vad jag gör annars, det är att jag lurar mig själv. Och andra. Jag ger mig ut för att vilja göra en sak. Och vad jag blir rädd för, det är att den här saken, att det blir ett självbedrägeri. Skit i det, jävla snack.
Jag håller bara på att veckla in mig i tankarna. I känslor. Fan. Jag blir så jävla trött på mig själv ibland. Vi byter ämne. Jag menar, det kan flika viktigt att prata om vädret eller hösten eller vad vi ska fira jul någonstans. Som hålla på och snacka om det här. Ja, det är ju fint väder idag. Vill du ha en rolig historia? Apropå världen. Det här är en historia som jag läst i Slas eller Per Gunnar i bandet, tror jag det var. Boken heter Se mig i mitt friska öga. Ja, det spelar ingen roll. Ja, den går så här i alla fall. Det var en gubbe och en gumma som satt i sitt lilla torp ute i skogen. De satt där mitt emot varandra vid köksbordet och drack kaffe som de brukar göra. Utanför så, de tittade ut genom köksfönstret. Och utanför så blåste det och det regnade. Det var en sån där riktig ruggig november då. Och så satt de där tysta tills gumman plötsligt sa: det var allt ett förskräckligt väder ute. Gubben han grymtade lite surt och svarade: jo, men det ska vi vara jävligt glada för. För en vacker dag går allt åt helvete. Ja, vad fint. Ta lite mer vin. Skål. Ska du sätta på musik? Sätta på skivan eller kan jag sätta. Ja, det är skönt när det är tyst. Kommer du ihåg när vi satt på Skeppsholmen sist? Kommer du ihåg när du berättade om demonen och demonkvinnan i ditt liv? Det hände något konstigt med mig då när du berättade det där. Det var som jag upplevde en slags tidlöshet. Du hade träffat den där kvinnan på Skeppsholm. Blivit förälskad i henne på Skeppsholm. Och förhållandet har också tagit slut på Skeppsholm. Och på samma ställe satt vi då 4 år efteråt. Och du berättade det här för mig. Det var som om tiden försvann för mig. Jag blev
Jag blev väldigt berörd. Det var en beröring med nuet. Eller en fel. Det var demonkvinnan som berörde mig. Avståndet i tid mellan det som hänt och nu blev ofattbart. Jag var lika mycket där som här, eller som här nu. Jag flög för en stund runt, bort, bakåt och framåt, sörplande mitt vin nu. Det blev som att jag var du. Allt fanns med. Det var sorgen, glädjen, tårarna, skrattande, självfulla ögon. Jag kände en stark känsla av liv. Men samtidigt var jag död. Jag känner mig lika konstig nu. Jag känner mig i samma stämning som när jag skrev det här. Som den stämning som fanns då. Snack. Jag bara går på. Du till exempel, du berättade i några få meningar om demonkvinnan. Och det blev magik. Och berättelsen om flickan och trädet var otroligt, några få ord. Bara det som var väsentligt, överförande, berörande. Och jag bara snackar och vältrar mig i orden. Det blir rena onanin. Och jag som längtar efter en tillvaro utan ord. Där man kan tänka utan ord. Där allt blir en stor befrielse. Där jag kan tänka gränslöst. Och vad finns kvar då efter alla mina ord? Det är tomhet. Tomhet, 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 tomhet.
en stark längtan efter att bli sedd, att se. Jag känner mig som nattens drottning ibland, vad det är som bara blommar på natten. Som ingen ser. Bara de som är vakna på natten kan se. Just nu så vill jag både leva och dö.